Välkomna till min lilla älgjaktsdokumentär från den fina byn Sunnansjö i Västerbotten. Och alla körde ju den här svenska morgon. Men när? Morgon, så lagom bärtrött. Ja. En av killarna, han var ju från Irland. Och morgon är ju morgon där. Eller, good morning säger man ju där. Ja. Morgon, det är ju idiot. Ja. Sedan upptäckte att det var okej att säga sådär och gå och kalla alla kollegor för idiot. Han var gladast varje morgon. Morgon! Morgon to you! Morgon! Morgon! Han kring varenda morgon man hörde han 100 meter bort. Morgon! Morgon! Idiot! Ja, det är ju. Det är för bils skull. Nej, strax hitanför. Strax hitanför, ja just det. En av min till det. Ja, då vet jag. Sitta i bilen. Va? Sitta i bilen. Ja. Ha det bra. Ja. Det är regn. Det enda du gör, du låser direkt. Sån här är faktiskt, om det blir något sånt där, om de är uppe i heta, prova den. Jag kommer ju att stå där det är. Nej, det har du ingen nytta av. Rätt som satan. Ja, för fan. De är inte dum faktiskt. Det är helt otroligt vilket stöd man får jämfört med att frihandla. Det är mycket. För där finns inte så mycket att stöd på. Nej. Oktoberjakten är igång. Det blir spännande att se vad som händer. Ja, vi släppte ju nu på Sunnansjö som vi jagar på idag. Det gick jävligt fort i upptag, så nu ligger en kalv hos en passskytt. Nu ska vi föra dit och kolla läge. Hej Lupus! Hej Lupus! Mycket bra! Grattis! Är det bort eller? Ja. Jag var osäker på vart jag skulle ställa mig. Du kom ju nästan lite tätare där. Jag gick upp ganska högt. I och med att här får vi som röra oss på hela fläcken. Jag gick upp ganska högt och så började det skälla. Ja, du vet vad det började skälla. Sen var det på väg norröver, rakt. Då vek ju. Då började knaka och vika här. Det är ju tjockare där. Så jag gick ändå över som det kom där och då kom det ju snett mitt emot. Då hade jag, det var ju så tjockt däremellan. Då fick hon vittring av mig och vek ner, så då hittade jag bara en lucka här och tog han där en stöp direkt. Tog den. Fan vad liten han var. Ja. Det var ju en bra karolkot egentligen. Jo, precis. Och vet du, jag nästan lite brydd på obsen jag hade i morse. Ja. Jag skrev det kanske kom en kalv. Ja, vet du, jag undrar om det var två kalvar. Kom och sitt där. Sitt där. Det går rakt ner. Jonas hund Lupus drog iväg med kon som Mats sköt kalven för, och vi var lite lur på om hon ville tillbaka till kalven igen, men det vek av. Nu har Lupus släppt det på väg tillbaks, bara försöka koppla och ta nya tag. För bägge hundar började på vägen. En tjur, en mindre en. Det var ganska länge var stående. Han låg och sparkade och levde och sa ju Martin, skjut inte skall. Ja. Nu brinner till locket. Det här minns du dikter, det är något till Remgård Klihav. Vad det är den ska ha för dikter? Jag tror att pinnen till bilen. Jävlar, då kom inte han och tjava tills mot stövren. Han var inte värd om sig alls. Men då får jag lamme. Jaha, det här är det som är ett jävla. En julhelg, nu var ju så jäck. Men det där var inte riktigt bra. Det var inte långt i den vägen. Du vet ju hur det ser ut. Det är ganska öppet. Här har vi kalvskytten, Mats Konradsson. Jag tyckte att det var färdigt djupare. Ja. Du, ja. För det är mot revbenen, är det som ja. Ta bort den, den är inte något bra material. Nej, precis.
Då är det bara skära av. Ja, ta bort den här. Hela vägen. Den här har jag gått igenom den eller? Jo. Det är bara att sälja man måste ta på det. Det går inte. Ja, då tar du. Det är den där, då tar du. Ja, men han är det med det. Ja. Jag vill se. Det är någon folk som han kan vara större än av. Han kan åtta nu, tolv kanske. Nej, man har varit där hela tiden. Ja, just det. Man kan vara. Och du gjorde upp eld då. Nej, jag höll på köl. Han stod mitt. Jo, men jag fick ta den tidigt. Det var katta som skulle gå hem. Men den Anders, han är ju så full av fan. Han är och ut och så lämnar telefonen och hittar aldrig igen. Jo, men jag har ju lämnat det. Du kan göra det. Du måste lämna telefonen. Jag glömt om en gång. Det tål att säga att jag är ute av. Nu har jag ätit let ven. Jo, men det är lång väg att gå hem för er. När jag var på pass. Och då tyckte du att han hade lång väg och letade ved. Ja, nu, ja. Men då ska jag riva ut laden väst då. Jag såg det förr, den pricken, jag tänkte om den gått vild. Nej, men jag hittade bra mycket torv i min laden. Nej, men jag lämnade sjuan där, vet du, jag blev kallad därifrån. De ringde efter mig. Då tog du bilen och for och lämnade telefonen. Nej, men då när jag lämnade pass 7. Jaha. Alla hoppade för att bara passa utom jag. Då ringde de och sa, gå därifrån du. Men när man tittar, då har älgen gått. Exakt förbi där. Där du skulle se. Jajamän. Exakt. Ja. Det går inte komma någon närmare pass. Nej, faktiskt inte. Nu har ju missat mycket. Men jag tror inte han har kommit dit, för jag lever inte på passet. Ja, här kan du. Men det är ju otur. Ja, otur. Och sen går du offer då. Ja. För, du kan för den storlike offer. Ja. Det är ju fint som fan och ja. Ja. Ja, men då släpper Lupus igen. Ja, som ni ser så blev det inte så jättespännande såt, men det hör till. Ny dag och nya förväntansfulla jägare. Här har han sett på tvåan. Jag vaknade igår hela dagen. Så att han fick lumpen här så att han kastade. Han är bärby då. Ja, men jag tror det har ju varit vägklocken där. Ibland jag rörde hit och det vill från 49-48. Va? Nej. När du ser på berghallar vid det på tonen. Och den vägklocken är det där. Du ser. Hej, Bert. Hej, Bert. Det går ju inte. Det går ju inte. Det går ju inte. Men vi bör gå. Och det hörde de har kommit fram där på baksidan. Idag vaknade vi till ett snötäckt landskap. Det hjälpte oss att identifiera det här spåret som en vuxen älg. Spännande. Ja, femman släppte sin hund alldeles strax.
perfekt. Och vi har lyckats tagit oss över bäcken nu och hund, jag tror han hittar spåren nu på eran sida bäcken om jag säger. Han går ju i riktning nu i en jävla fart upp mot Lusper. Ni kan ju hålla upp ögat där uppe. Han är ju snart på fel mark. Åt helvete! Hon är 2,5 kilometer bort. Snart i helvete klöse. Vi kommer få hämta henne i Lagdälven. Ja, den är vek och nu är hon min inne på hyngerspelet. Vad skulle du ner älven och göra? Va? Tog du inte över? Va? Ah. Nej gubben. Nej. Nej. Kom in med det. En passkytte skjuter på en ensam ko men visste inte riktigt hur det hade tagit så vi ska dit och spåra med Lupus. Om då ska du dit och spåra. In 200 meter bort för passet när han skjuter. Ja. Men du har ju spåret här. Just det. För det kommer ut älgspåret där och nu. Nej, lite större. Du ser här. Men det tjorpar ju in det ditt helvete. Det kommer bara gick. Ja. Stod och kikade runt och pissade och... Okej. Alltid skönt om man hittar blon. Blir ju lättare för hund. Ja, just det har jag släppt för en minut sedan. Så jag vet inte riktigt han. Gett si vad han färger någonstans. Jag meddelar så fort jag vet. Det verkar ju fara norrut, ungefär. Rop du på Sune och säg att han själv nu är inne på Pers. Mats. Tjenare Mats, Jonas Östman här. Men tjenare. Tjenare, jaha, läget. Ja, det är inte så jävla skitdåligt. Nej men härligt. Ja. Vad hette, jag har hund, han själv från skadad ko inne på erat. Bortom Åliberget. Vi har blodspår hon ända fram till byalinja. Och hund står ju själv inne där nu. Ja, jag hade gett att gå dit och försöka avsluta. Ja, det var det jag tänkte ringa och höra om jag fick göra. Ja, men självklart. Ja, men du är superbra. Är det den där som har gått förbi oss här idag? Jag tror inte det. Alltså han tog ju upp efter 380 meter ungefär och nu är han 600 meter. Jag har precis passerat vägen som går upp där i Åliberget, sticket som gått vänster mot Regngårdsmyr. Ja. Så han står på andra sidan vägen nu och själv. Ja, ja. Vart kom du från då? Sunnarsjö. Ja, du kom från det hållet, ja. Ja. Har du jagat där idag? Ja, jajamän. Ja, nej, men självklart gå dit och försök och avsluta. Ja men du, tusen tack. Jag återkom så du får veta hur det har gått. Jättebra, lycka till. Tack så mycket. Ja, hej. Vi går ända upp i snopan här och så går vi rätt in där på honom. Nu är halvvägs ner till den stickvägen. Ja, precis. Det verkar ju som vik uppåt.
Vi hade tänkt genskjuta på kraftledningen men vi hann inte fram i tid. Men en stund senare provade Jonas hon då han visste hon var skadad. Det blev ingen 5-1 på det där men Mats fick skjuts färdigt hon en liten stund senare. Jag har sett vad blod hela vägen. Hon har blöd och blöd och blöd och blöd. Men fy fan vad skönt att det är klart. Ja. Lite sur att hon inte dog när jag sköt. Ja, det är viktigt att hon var i ja, men herregud. Lindrig att dra helt. Ja. Nej, hygge var ju lindrigt och så var det basvägen därifrån sen. Jaha, okej. Okay. Det hade varit ännu enklare. Ja, jag behöver bli ursäkt. Så jag hade ju gulläge, men hon var ju 4 meter bakom. Ja, ja. Så det var ju bara avstå. Och sen snodde de runt varandra. Det var som att de hängde med varandra i en krok. Så gjorde de en usväng tillbaks mot er och så över lillvägen igen. Ja. Men då sprang ju hon på samma sida som. Så det var ju ingenting att tänka på där heller. Men då bytte jag, då tog jag mig en liten löptur till hit fram då. Liten? Ja, jag såg, vad sa vi? 3 meter steg? Ja, det var lite. Är det här Jack som vill ta älgkli? Ja, det sa han. Så då kuta ut, men jag hann inte, jag såg hund när han for över då. Ja. Men då gick de in och då gick det sakta här. Så jag såg ju hund. Ja, jag såg ju gick jättesakta. Då såg jag ju huvud på någon sväng, men jag såg inte hund. Så det var, inte, det var ju hela tiden hund. Var det? Jag visste inte fan, då hade hunden hit. Jag såg ju det som halvstanna om. Ja. Då tänkte jag, nu måste vi nästan löpa, men då ropade vi. Ja, precis. Och sen så... Jag hade ett läge just in på hygge där då, men osäker på hund så släppte jag in och då gick det sakta här. Sen gick hon faktiskt och la sig här då. Men då var ju hund, det är ju helt livsfarligt då, för han var ju påna hela tiden. Då lät jag hon se mig, för då ställde hon sig upp, då fick jag ju läge. Här var ju hund mot mig och så stod jag på 10 meter bara någonting. Jag tänkte hon, jag smällde till så fort hon kliver upp oavsett om hon drar fort eller någonting. För det måste ju avslutas. Ja, men alltså hon har gått länge, hon har blött länge, så att det är jävligt bra att hon fick. Ja, men vad skönt. Absolut. Och Mats Lögström, hälsa. Gratulerar, hon tyckte det var bra att vi fick hjälp. Ja, ja. Meddela Stars också. Nej, men istället. Jo, men varför får ni inte på den sida skulle bara för att... Nej, men han sköljde vi. Och då saktade ner här på slutet. På slutet? Ja, hela tiden. Och sen gick hon till sist och gick hon och la sig här. Men då hade jag ju ingen läge, för hon var ju alltid... Alltså det går ju, när han ligger så var ju hon med. Men han tar ju sig runt dit. Då rörde jag mig lite så hon såg mig. Då ställde hon sig upp och då tog hon i nacken. Ja. Lupus. Lupus. Här. Sitt. Så det är kalven. Har du skött han? Forskottet du skött? Ja. Kalven vart kvar. Men det var ju jävligt länge stoppet. Han var duktig Lupus. Nu var du duktig hunden. Och ja, jag förstår. Jag vet ju att du sitter. Helvete. Sug på det. Ja, vem tar den här då? Men sprang du hit eller vart sköt du på honom då? Jag har inte sprungit så mycket. Jag bara inte trava lite lätt. Jogga lite lätt. Men vart lade du på något skott då? Jag stod 10 meter bort här. Jaha. Och så lät jag, hon gick och la sig här precis. Jaha, vad var det då? Nej. Du lägg dig nu. Det är jag. Ta lägg dig. Men jag sköt bara i luften. Ja, ta lägg dig. Nej, men jag rörde på mig så hon såg som klev upp så hunden inte skulle vara. Stanna där. Ja, men det var lyckat. Ja, det känns bra. Men jag har ju fått gå lite. Var tog försmäll då? Ja, där det har blivit. Det är halsen. Hur lång är farfars kniven? Eller, du tror du lämnar ju kniven hemma. Han använder inte andra knivar. Nej, den blir knäpp. Ja, men hela hösten har han gått. Nej, men nu då är snön, då blir den hel. Innan snurrar innan han hittar den tjuv. Fram och tillbaks. Han timmar han då på nästa. Ska vi få en kvinnlig jaktkamrat nästa år så tror jag vi måste gå igenom lite etik. Jo. Vem är tillfall hjärta då? Ja, det delar vi på 3. Nej. Ett handkammare var. Jag behövde inte. Vi kör då. Ja, bra. Kom in till det här. Du har varit ett
ge hu hela tiden idag. Skulle vi behålla den här älgen? Det lät sig. Men skulle vi behålla den? Tack. Det var bästa min val. Ja. Sen har du ju en med. Det är bra. Ja, för det. Tyckte du inte att du har jagat här någon gång idag? Jag fick stänga om där vid han som har slipp. Åh! Den är beredd fram. Ja, nu kan vi bara tilt upp honom. Sen tilt honom ner. Ja, nu är det för sent. Fyra för fan i häcken. Nu är det för fan i häcken. Men jag tycker den har ju varit, den är inte gjort nu. Det är bara för det är en timme sedan. Ja. Och hot är ju galleri. Ja, bara en krok. Det är bara en krok på den så det är häckt om. Det ska vara enklare. Ja, absolut. Det är lite skottkall på den. Jag tror ändå. Jag skjuter, fan vad dålig vi är.